Hej, jag heter Hasse Persson och jag ska presentera Lära NO, som är ett läromedel i NO som består av årskursböcker i NO för årskurs 4, 5 och 6. Till varje årskurs hör en grundbok, en arbetsbok, en lärarhandledning och så digitalt elevstöd. Det viktigaste i arbetet med att ta fram Lära NO har varit att leva upp till det som enligt Lgr 22 är huvudsyftet med NO-undervisningen. Och det är ju det här att undervisningen i NO ska syfta till att eleverna utvecklar nyfikenhet på och intresse för att veta mer om sig själva och omvärlden. Lära NO är ett läromedel som inte bara väcker förundran och intresse utan det håller också intresset vid liv. Alla böckerna är anpassade efter Lgr 22 och de är framtagna i samarbete med ett stort antal verksamma lärare. Och de täcker allt centralt innehåll för biologi, fysik och kemi. Och svarar upp mot det som var den stora förändringen med Lgr 22. Det här med att fakta och förståelse betonas mer för att visa att goda ämneskunskaper har ett värde i sig. Då är det ju extra glädjande att höra att de som redan använder Lära NO verkligen betonar och uppskattar att läromedlet ger eleverna förutsättningar att utveckla goda ämneskunskaper. Så med Lära NO får du som lärare ett konkret stöd vid planering av din NO-undervisning. Innehållet är samlat i tydliga teman och arbetsområden där kunskaperna byggs på med en tydlig progression. Där det går som en röd tråd från årskurs 4 till årskurs 6. Från det enklare och grundläggande i årskurs 4, vad är NO och grundläggande kemi, till det mer komplexa kemiska reaktioner och hållbar utveckling i årskurs 6. Varje kapitel är ett arbetsområde eller ett tema. Och det ger en bra grund för en övergripande stadieplanering för hela mellanstadiet där det centrala innehållet är sammanvävt till helheter. Med andra ord så får du med Lära NO ett tydligt stöd för vad undervisningen ska handla om, i vilken ordning de olika momenten kommer och med hjälp av lärarhandledningen får du också stöd för hur du kan planera lektionerna. Grundböckerna innehåller rikt med texter och förklarande bilder. Du slipper leta på annat håll. Här finns allt du behöver samlat. Här får eleverna möta inspirerande texter. Allt från faktatexter, tidningsartiklar och personporträtt till serier, konst och humor. Perspektiven är både historiska och aktuella och lokala och globala. Texterna genomsyras av spännande fakta med drastiska exempel som väcker förundran. Första uppslaget i varje kapitel visar arbetsområdets lärandemål tillsammans med en stor inspirerande bild. Böckerna är fulla av fotografier och fantastiska illustrationer som lyfter och förtydligar innehållet och verkligen ger en wow-känsla. Sist i varje kapitel finns en sida med viktiga upptäckter och en sammanfattning som rimmar med de lärandemål som kapitlet inleddes med. Så på så sätt kan man säga att man både kan checka in och checka ut från kapitlet. Förutom faktatexter och bilder så finns det ju gott om experiment i grundböckerna. Det är ju NO-böcker. Alla experimenten är systematiska undersökningar med enkel utrustning som är lätta att förbereda. De flesta experimenten finns som filmklipp. Bra om man inte hinner genomföra labbarna själva eller om man vill se hur jag gör dem och vill höra mina förklaringar. Filmklippen är indelade i tre delar. Den första delen visar vad man behöver för material och vad det är man ska undersöka. Sen i den andra delen visar jag resultatet och sist kommer en förklaring till resultatet. Så det är enkelt att stoppa filmen precis där det passar att eleverna får göra och tänka själva. Det här måste vi titta lite närmare på för det här är ett av de mest omtyckta experimenten i kemi. Och det är väldigt enkelt också. Det här är det enda du behöver. Vatten. Jag har en kanna vatten här. Matolja. Rapsolja går alldeles utmärkt. Sirap. Jag brukar köra med den som heter ljus sirap. För då ser man jättebra sen när man lägger i olika saker här. En glasburk. Tom från början. Sen har jag en skruv av metall. En skruvmakaron. En bit av ett stearinljus. En bit av ett äpple och en bit av en potatis.
Och det här experimentet handlar om, det är att man först ska fundera över hur det kommer bli, vad man tror om, vad som kommer hända när man häller vatten, olja och sirap i den här burken. Och på samma sätt när man har gjort det så lägger man sen i de här sakerna, skruvmakaronen och allt det här. Men vi börjar med vätskorna. Hur tror du det kommer bli? Vatten, olja och sirap. Då är det många som tror att oljan kommer hamna högst upp. Och då kan vi prova och så kan vi se om den hamnar högst upp. Då häller jag i oljan här. Ja, den hamnar ju inte högst upp. Ja, kanske häller i de andra grejerna också. Men det där vart ju fint, den hamnar i botten. Sen häller jag i lite sirap. Tjusigt, va? Ja, nu ska vi se vad som händer när jag häller i vatten. Och det finns de som tror att vattnet hamnar mellan oljan och sirapen. Men hur kan det, skulle det kunna vara möjligt att vattnet kan kila in sig däremellan? Vi får se. Det var väl ett oväntat resultat. Mycket märkligt och vackert. Nu har vi hällt i de olika vätskorna och vi ser att de skiktar sig. Tripp, trapp, trull. Här har vi nu lite olika saker som vi ska lägga i och se var de hamnar. Men det tänkte jag att ni ska få göra i klassrummet. För det här är jättespännande att göra som experiment. Och ni kan ju titta på filmen om ni vill se hur det gick när jag gjorde det här. Så ska jag förklara också hur man förklarar varför de hamnar i olika skikt. Lycka till! Till grundböckerna ingår ett digitalt läromedel i 36 månader där eleven får tillgång till hela boken inläst av skådespelare och där det också finns möjlighet att förstora texten. Där hittar man alla filmklipp på ett och samma ställe i sin egen bokhylla. Här finns också alla kapiteluppslag så att man kan visa dem på stor bild. Där finns dessutom enkla begreppsövningar till varje kapitel. Arbetsböckerna ger extra stöd till elevernas kunskapsutveckling. Här får de arbeta med varierade övningar som tränar ord och befäster begrepp och faktakunskaper. Vi har verkligen sett till att uppgifterna går att lösa med hjälp av grundboken. I lärarhandledningen finns exempel på planering av hela mellanstadiet, årskurserna 4-6 var för sig, teman och ända ner på lektionsnivå med lektionsplaneringar till böckernas alla uppslag. Här finns också pedagogiska förklaringar till alla experimenten i boken och stöd för hur man kan förklara vissa svåra begrepp och fenomen för eleverna på ett begripligt och elevnära sätt. Till varje kapitel finns ett avslutande prov med facit och annat stöd för bedömning. Så sammanfattningsvis. Med Lära NO får du stöd vid planering av NO-undervisning enligt Lgr 22. Färdiga arbetsområden indelade i kapitlen som tillsammans bildar en röd tråd. Lärarhandledning och arbetsbok som hjälper dig att forma intressanta lektioner. Bland annat med hjälp av filmade experiment med elevnära förklaringar. Det är ett läromedel som hjälper dina elever med att utveckla nyfikenhet, intresse och kunskaper som förhoppningsvis leder till goda resultat. Stort lycka till i arbetet med Lära NO!